Det är i början av mars 2020 och världen ska alldeles strax vändas helt upp och ner. Till helgen är det planerat stora klimatstrejker i Frankrike, men precis här passeras en brytpunkt. Det som var en självklarhet veckan innan är plötsligt helt omöjligt. I Fridays for Future bestämmer vi oss utan att tveka för att ställa in alla demonstrationer och strejker tills vidare. Människor dör. Folk förlorar familjemedlemmar och sin ekonomiska trygghet. Konsekvenserna av pandemin är katastrofala. En kris är en kris, och i en kris måste alla ta några steg tillbaka och agera för samhällets och våra medmänniskors bästa. I en kris anpassar man sig och förändrar sitt beteende. Och det är precis vad världen gör nu. Coronatragedin har självklart inga långsiktiga positiva effekter för klimatet. Förutom möjligen insikten om hur man uppfattar och behandlar en kris. För under coronapandemin agerar vi plötsligt på den nivå som krävs. Internationella krismöten avlöser varandra. Enorma krispaket på fantasisummor trollas fram från ingenstans. Inställda event och kraftiga restriktioner får folk att över en natt förändra sitt beteende och sin attityd i grunden. Media ställer om, rensar tablån och rapporterar nästan uteslutande om covid-19. Med dagliga presskonferenser och nyhetsuppdateringar dygnet runt. Alla delar av samhället sluter upp och politiker sätter sina meningsskiljaktigheter åt sidan och samarbetar för allas bästa. Världsledare och näringslivsrepresentanter säger att man kommer göra vad som än krävs eftersom, citat, man kan inte sätta ett pris på ett människoliv, slutcitat. De orden och den här krishanteringen öppnar upp en helt ny dimension. Det är nämligen så att varje år dör minst 7 miljoner människor av sjukdomar relaterade till luftföroreningar, enligt Världshälsoorganisationen. De är uppenbarligen människor vars liv vi kan sätta ett pris på, eftersom de dör av fel orsaker i fel delar av världen. Om det är någonting jag lärt mig av mina resor runt i världen så är att kunskapsnivån och krisinsikten är närmast obefintlig. Jag har träffat många av världens mäktigaste människor, och till och med bland dem saknas så gott som alla många av de mest grundläggande kunskaperna. Om då ingen är medveten, vem bär skulden för att budskapet inte gått fram? FN förutspår att upp till 1 miljard människor kan vara klimatflyktingar år 2050. Vi har passerat en social tipping point. Vi kan inte längre blunda för det som vårt samhälle tidigare ignorerat. Oavsett om det är jämlikhet, rättvisa eller hållbarhet. Ur ett hållbarhetsperspektiv har alla politiska och ekonomiska system misslyckats. Men mänskligheten har ännu inte misslyckats. Det här är inte i första hand en politisk kris. Det är en existentiell kris, helt och hållet baserad på vetenskap. Forskningen finns där, siffrorna finns där. De kommer vi inte undan. Naturen förhandlar inte, och vi kan inte kompromissa med fysikens lagar. Och antingen accepterar och förstår vi verkligheten som den är, eller så gör vi det inte. Antingen överlever vi som civilisation, eller så gör vi det inte. Det räcker inte längre att göra allt vi kan. Vi måste nu göra det omöjliga. Och det är upp till dig och mig. För ingen annan kommer göra det åt oss.